21 of 46. Faktorisera talgeren och förkorta. Okej? Okay? Så kom ihåg att vi måste faktorisera talgeren. Vi kan inte förkorta och sen faktorisera. Det går inte. Så. Se till 5a minus 20. Att när ni faktoriserar, så länge ni har ingen parentes, ni kan inte förkorta eller förenkla. Alltså multiplikation i talgeren och multiplikation i nämnaren kan man förenkla. Men inte när det är addition och subtraktion. Så 5. 5a har vi 5 och det är a som är kvar. 20 har vi 5 och 4, så det är bara 4 kvar. Det är där med 5. Så ni ser nu, då kan du förkorta med 5, så har vi a minus 4. B. Aha, de är likadana. Vänta, någon annan penna. Det är rätt. B. Så har vi 4. X upphöjt till 2. Minus 8. X upphöjt till 3. Jag ska faktorisera den. Så har vi 2x. Och 2x. Och den andra är 2x upphöjt till 2. Och x. Nej. Okej. Förlåt. Kom igen. 4x upphöjt till 2 och 1. Ser jag där. Och 8 kan jag ha 4x upphöjt till 2. Det är negativ 8, så negativ 2x. Okej. Det vill säga, har jag 4x upphöjt till 2. Utanför parentesen så har jag bara 1 minus 2x som är kvar. Dividerat med 2x. Så har vi. Vi förkortar med 2x. Så den här blir 1. Den här blir 4 dividerat med 2 är 2. X upp till 2. 2x kvar här. 1 minus 2x. C. C. Vi har 9. A upphöjt till 2 minus 49. Dividerat med 3a plus 7. 9 är en kvadrat. A upphöjt till 2 är en kvadrat. Negativ 49 är en kvadrat. Så allihopa. Och det är minus emellan. Så det måste vara, de måste vara konjugata. Så 3a plus 7. 3a minus 7. Dividerat med 3a plus 7. För att kunna förkorta så sätter jag parentes där. Det är lite fel om man ska inte göra det. Därför att den här, hela den termen, hela parentesen tar varandra. De tar ut varandra. Så har vi bara 3a minus 7. Så det är det. B upphöjt till 2. Så tar jag med 2ab. Adderar med a upphöjt till 2. Dividerar med 2a minus b i parentes. 2 multiplicerar med a minus b i parentes. Okej. Okay. Om jag byter plats på a och b, då ändrar jag ingenting. Så har jag a upphöjt till 2 minus 2ab. Adderar med b upphöjt till 2. Det är exakt lika. A minus b. Bara den så att ni ser att det går att förkorta sen. Och a upphöjt till 2 minus 2ab plus b upphöjt till 2 är kvadreringsregel omvänd. Så har vi a minus b i kvadrat.
dividerat med 2a minus b. Förkortar vi den tar ut varandra och tar vi en av dem där så har vi a minus b dividerat med 2.